Då står jag här med Lare-Lasse, allmänt känd. Och du har ju drivit åkeri i rätt många år. Ja, sedan, vad blir det? 91 ungefär. Och jäklar, ja. Är det så länge? Så jag har dålig koll på hur många år det blir, men det kan det vara 32-30 någonstans. Det kan någon annan räkna ut. Ja, precis. Ja, men vi har ju känt varandra rätt många år. Och du var ju redan på den tiden när jag startade upp, så var du ju i mitt lilla kyffe där jag började experimentera med den här typen av belysning. Precis, och kom med väldigt mycket tips och råd och inspel på vad man skulle kunna tänka sig för Ja, jag minns ju framförallt när vi stod i den här källaren så fanns det ju väldigt smalt utbud till 24 volt. Och jag och mina kollegor som var med där, vi tryckte väl lite på det att vi tror att det är en stor marknad och kanske skulle titta lite på det, men du var väl lite tveksam och tyckte att det kanske inte är någonting riktigt för det här med dioder, och det är en tuff marknad alltså vad gäller slitage för lamporna. Både det och såklart, jag var ju bilkille och tänkte mycket på, bilar är ju en sak, men lastbilar, de bara finns där. Ja. Men sen så ni hjälpte ju in mig i det och mitt företag, det är 20 år sedan nu, 4-20 år och min första lastbilsträff var ju på High Chaparral, vill jag minnas. Det var ju en väldigt häftig tillställning där man då fick en helt annan bild av vad lastbilarna verkligen handlar om och det ni gör. Precis. Ja, vad kör du för bil nu? Vad tuffar du ut? Men körningen är ju densamma sedan många år tillbaka. Det är ju enbart inrikestrafik med stålprodukter då ju. Bilen är ju en ombyggd Scania till torpedbygg. Även kallad nosbil ju. Som blev ombyggd från ny bil då nere i Holland. Sen tog vi hem den här och sen är den lackerad. Som sig bör då med lite inredning och lite lackering. Och så såklart dina produkter då så får lysa ut vardagen. Ja, precis. Så, vi är väldigt glada för det förtroende som du har gett oss såklart. Men du har ju en lång bakgrund som liksom ägare av rätt så fina och välkända bilar. Triple X, vad har vi den här longlinen, vad kallades den? Nej, du tänker på den första longlinen. Just det, den döpte jag till någonting. Vad var det? Highway Hilton. Just det, så var det. Highway Hilton, Där hade du ju parkett på grejer inne i den och man kunde dansa och lite. Stämmer. Precis. Och sen efter Triple Xen var det då den Mockingjay. Som då var också en förlängd Scania då, med longline som det heter. Just det. Det är ju också väldigt spektakulärt med motiv som var väldigt... Den var ju, om man själv får säga det, alltså det hände ju väldigt mycket på bilen med lackering och vidare, alltså så, men ändå tyckte jag var själv ganska harmonisk färgsättning och behaglig att titta på. Så att den nya bilen nu är ju någonting helt annat. Där har jag valt att lite mer titta tillbaka hur kanske jag tyckte en klassisk dragbil såg ut när jag egentligen började min bana i tidigt 90-tal. Då hade vi ju, det var väldigt, väldigt vanligt med torpedbyggda dragbilar, lite mer vanlig målning så att säga, lite klassiska linjer, inte något överdrivet, men ändå lite stil och finess på det så att säga. Vi tycker ju också det är väldigt roligt att få vara delaktiga i den här typen av projekt såklart, och när man ser då det fina resultatet sen så är det extra skoj och sitta vid vårt ritbord och kanske ibland till och med designa en produkt som ska rakt in på ditt eget. Ja, precis. Och det är ju någonting som jag och många andra uppskattar, att vi får möjligheten kanske att komma med lite synpunkter och påverka och
ge lite input som du säger. Visst, alltså vi är ju, det är guld värt. Det är väldigt lyhörda för den typen av input som ni har. För det är ju ni som ska använda produkterna sen. Och när vi då hör talas om att det här läcker in vatten på den här typen av produkt. Hur skulle vi kunna komma till rätta med det? Den här funktionen skulle vi vilja ha. Och så det är alltid väldigt spännande. Precis. Vad är det roligaste med att köra lastbil? Det roligaste? Ja, det är ju inte lönen. Men nej, vad ska jag säga? Det är väl... Det är nog friheten på något sätt ändå. Jag tror de flesta känner samma, oavsett vad du kör. Så någonstans tror jag väl friheten, även om många tycker de är övervakade och allt detta, så på något sätt är det kanske ändå friheten och helt enkelt köra, tror jag. Jag tror det ligger i grund för mycket. Man ser ju också ofta att de som kör lastbil har oftast inte bara det som ett hjulburet intresse. De har ofta kanske hemma en motorcykel eller fina bilar, cabbar, you name it. Va? Det finns ett gediget motorintresse. Jag tror mycket att det är där. Att det bottnar där någonstans i det från barnsben. Att man... Tittar man på folket som är här så är det nog mycket så. Sen har du såklart chaufförer som har det som en födkrok för att jag behöver någonstans att gå för att få pengar. Så är det ju definitivt. Men det är ju fantastiskt roligt och man känner ju det här. Att här är man intresserad av det man håller på med. Man vill att det ska se bra ut. Det är lite fantastiskt tycker jag ändå att man just i den här branschen här så du kan kombinera många olika saker. Du kan styla din bil på ett sätt som blir personligt. Men många gånger när du gör den här stylingen så får du mycket positivt med dig som du kan använda i jobbet. Du får ett fantastiskt helljus, vilket gör din arbetsdag och natt och kväll betydligt bättre att jobba i. Skönare och säkrare såklart. Absolut. Du får en arbetsbelysning som är långt bättre än vad biltillverkarna kan erbjuda. Så det är mycket win-win tycker jag. Du får en styling, du får en personlig bil, men du får också mycket extra bra på köpet som du faktiskt har nytta av. Men att se och att synas är ju två viktiga selling points när det gäller belysning. Så att, och återigen får nu ännu en gång nämna, tycker jag det är en fantastisk lampa som har kommit fram här med som inte bara är ett backljus utan helt plötsligt kan den både visa rött ljus och den kan visa varningsljus och den kan, alltså det är ju outstanding. Vi kan ju gå hit här ju kanske. Kan vi det? Då har vi ju det Work-serien här, Epics Work som är ganska nyligen släppt här. Det släpptes för 1 eller 2 månader sedan där vi då har ett rött positionsljus som man också kan byta till ett orange positionsljus som man kan ha den på sidan och de är godkända då. Till det så har du ju även ett varningsljus inbyggt i här då. Och sen så ett rejält kraftfullt arbetsljus som liksom har både brett och bra ljus. Ja, precis. Och vi fortsätter då så det här är ju Breeze-baklampan och den har ju du har ju efterfrågat en schysst sån ganska länge egentligen. Mycket fokus har ju lagts vid att det ska vara en bra hållbarhet. Men som ni ser också så är det ju en visuellt vacker produkt tycker jag i alla fall. Alltså den har blivit moderniserad och då fått det här lite mer glow-skenet som faktiskt... Ja, inte bara det utan att den har ju faktiskt helt plötsligt alla funktionerna i sig. Du behöver inte ha separata för blinkers till exempel. Utan den här har då allting i ett. Du kan ju fortfarande välja att bygga med dubbla rader som många gör. Men här kan man ju istället få en betydligt mer effektfull bakände. Där du har rött i alla, men du har även blinkers i alla och bromsljus i alla. Och det är jättebra. Tillika då som att den här faktiskt har ju möjligheten att du kan välja om den ska vara så kallat stående eller liggande. Den bryr ju inte sig om det, vilket andra marken kanske inte funkar lika bra. Nej. Det här är ju den enda av den här sortens baklampa, den enda som man faktiskt är godkänd då för att montera liggande. Precis. Det ska bli spännande att se hur det här funkar. Jag tror säkert det kommer att funka jättebra. Stort tack för att du ville vara med. Tack själv. Ha en riktigt trevlig mässa. Detsamma. Tack. Gick ju bra det här.